Jag heter Daniella. Jag är 19 år gammal och jobbar som säljare. Jag har bjudit ut mitt ex, Lukas, idag för att reda ut det som har hänt och se om vi kan fixa det igen. Jag insåg väl att jag var kär i Daniella förra året i slutet på november när vi började hänga. Hon är ballstil, härlig tjej, bjuder på sig själv och liksom har inga gränser, precis som mig. Vi har bara roligt tillsammans, så det känns jävligt bra. Vi var väldigt kära och det sa andra folk också, att vi utstrålade kärlek. Vi hade en fling liksom och vi var lite ish tillsammans, trodde vi, men det sket sig. Jag kände väl att Daniella inte var klar tydlig med vad hon ville. Hon var ute och rände på nätterna. Hon prioriterade inte mig på det här kärleksplanet, utan det var mer som en vän typ. Och det var därför jag gjorde den lugn grej. Jag råkade matcha med hennes polare på Tinder. Vi låg med varandra i december förra året. Jag bara nej, om han krossar mitt hjärta då ska jag krossa hans hjärta också. Då låg jag med hans killkompis. Med den här middagen så hoppas jag på att att vi kan börja träffas igen. För från min sida så är det ju så, jag vill ju börja om på nytt. Att vi blir kär igen liksom, jag kommer ju alltid vara kär i honom. Hola. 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 Hej. Är det bra eller? Det är bra, hur mår du? Ja, men det är bra. Hur känns det att vara här då? Det känns bra. Det ska bli kul att prata ut. Jag är så fucking nervös alltså. Nej, men det känns bra att vara här. Det är kul att vara här och försöka få ordning på oss två. Ja. Faktiskt. Jag känner likadant faktiskt. Vi har inte träffats på ganska länge. Vi har bara träffats ute och då har det blivit bråk varje gång. Vad hade min tjejkompis som inte jag hade? Alltså det där är jävligt, alltså oh my god. Nej men alltså jag tyckte väl hon så jävligt bra ut. Det tyckte jag ändå, det får jag ändå säga till dig. Alltså det är alltså så, alltså face to face nu. Och jag fick väl en attraktion typ. Men så du liksom gick hem med henne för att hon var snyggare än mig då eller? Ja men typ alltså hon var ändå, hon hade en attraktion liksom. Alltså alla var ju liksom fulla och jag kände väl att, ja vad fan. Jag visste inte riktigt var vi stod och jag visste inte heller liksom så här vad du kände för mig typ liksom. Alltså jag förstår inte hans handling. Jag fattar inte hur man kan göra så. Därför jag var med en annan tjej, det var för att hon inte prioriterade mig. Jag kände mig sviken, jag visste inte vad jag hade henne. Och hon var ute och festade konstant och jag visste liksom inte vad jag skulle göra. Därför gjorde jag så. Ja, jag har varit ju fett ledsen. Ja, men det fattar jag också. Det var ju helt sjukt, det är liksom min kollega också. Så ja, det är ju ganska stelt på jobbet när man fick reda på det. Ja, det var taskigt gjort, faktiskt. Men jag vill be om förlåtelse för det, faktiskt. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Nej. Varför var du otrogen? Ja, för att du gjorde det först. Och då ville jag ju hem. Varför? Ja, jag ville bara att du skulle få känna hur ont det gjorde. Precis som jag kände. Ja, nej, jag fattar. Och som jag har känt så länge nu. Men det är inte okej heller och du gör likadant som jag gjorde mot dig. Då är det bättre att visa att du är större människa och inte göra likadant. Eller hur? Jag tycker inte det är okej att göra en revansch mot mig. För att jag tycker ändå att hon ska vara den större personen och säga att okej, du gjorde fel och då hade jag fått ta skit. Men nu gjorde hon exakt likadant, vilket gör att hon skjuter sig själv i foten också. Det är fett pinsamt och lågt gjort nu efterhand, men jag var så jäkla arg då. Jag fattar det. Och så jävla hjärtekrossad liksom. Jag fattar det. Så jag visste inte hur jag skulle hantera situationen. Nej. Men jag kände så här, eftersom det var min polare också, så blev det ändå så här. Jag vet inte vad du tänkte riktigt. Det var min polare först, eller hur? Ja, jo, jag vet. Men jag visste ju inte om vad vi stod. Det är ju det som är problemet. Hade vi vetat om, okej, vi är tillsammans, vi är ett par, vi har sagt att vi är, alltså förstår du, då hade det varit en annan grej. Alltså det kändes ju som att vi var tillsammans med tanke på att ingen av oss rörde någon annan. Sen så var vi varandra 24-7. Ja, jag vet. Så att du efter några drinkar liksom bara, nej, nu ska jag gå till din tjejkompis. Ja, det var elakt gjort alltså, det är verkligen det. Jag vet inte vad jag ska säga där, alltså helt ärligt. Det blev som det blev och jag står fast vid att jag var en jävla idiot alltså. Ja. Faktiskt. Varför prioriterar du festandet?
Alltså jag är ung, jag älskar att festa, jag kommer alltid göra det. Mm. Alltså det är inte ond, alltså du får absolut festa och kul, inte det, men det är mer så här. Okej, hjärtat, ska vi gå på bio? Nej, jag kan inte, jag ska ut med tjejen och festa. Alltså så här, då förstår inte jag vad du vill med mig, om inte du vill hänga med mig. Varför ska jag lägga min kärlek till dig då? Alltså, står det? Hon prioriterar inte mig, utan hon prioriterar med, ja men festandet. Då känner jag så här, jag har ingen tillit till henne. Jag kan inte liksom tänka, okej, är vi ett par när du är ute och kröka 6 dagar i veckan liksom. Jag vill ändå få lite mer kärlek tillbaka typ. Så jag känner mig lite sviken liksom. Jag känner väl att jag blir bortprioriterad typ. Det är typ ont att du inte vill hänga med mig typ, förstår du vad jag menar? Mm. Men så här, vi kunde gjort någonting annat än att bara festa typ. Mm. Alltså jag fattade ju inte att Lukas inte fattade liksom vad jag kände för honom. Och då förstår jag att han blev osäker i vad jag kände för honom och vad han kände för mig. Som att jag prioriterade festandet. Jag hade väl önskat typ att du var lite mer kärleksfull mot mig och brytte lite mer typ. Jag vill ändå få kärlek för den parten som tycker om mig typ. Ja, det där ångrar jag faktiskt väldigt mycket, men jag har så svårt med det. Jag fattar det. Jag var rädd. Mm. Jag var så jäkla rädd när jag fick känslor. Mm, så då valde jag att gå ut och festa istället. Mm. Och det är därför. Jag blir obekväm när jag blir, alltså när jag känner oss för någon. Det var därför det vart lite ja, fuckat där också med mig och Lukas. Ja. Vill du försöka igen? Ska du börja eller? Nej, du får börja. Nej, men jag känner väl så här. Som sagt, jag tycker om dig skitmycket. Jag är verkligen från mitt hjärta. Du är en asfin tjej, ett stort hjärta. Och jag vet om att från min sida så finns det ändå så här. Det finns ändå ett intresse liksom. Mm. Alltså så här. Men jag tycker vi börjar. Ja, från min sida så vänskap bygger en relation. Just nu känner jag att det är bara rörigt, så mina känslor är inte på samma sätt riktigt som det var för några månader sedan. Men jag hoppas att vi kan sluta som vänner och bara allmänt, ja men bara är roligt tillsammans och börja om liksom. Vi får börja med vänskapen igen liksom och se vad som händer. Mm. Vet inte hur du känner? Alltså jag vet ju att jag ville börja träffa dig om du ville att börja träffa mig igen liksom. Men är det som kompisar, är det som er eller vad känner, alltså du känner? Ja, jag känner ju som er. Ja, det gör det, ja. Och från det jag gjorde var, du kan ändå liksom... Ja, jag alltså... känner att jag kan gå vidare, faktiskt. Ja, ja men då... Det känns skitbra att du säger som det är och vara ärlig. Det är nu du ska, det här jag menar. Du har inte varit ärlig och sagt det från början. Nej. Nu säger du ändå till mig, jag tycker det är asgulligt. Vad gulligt. Alltså, är vi mer ärliga mot varandra och berättar mer för varandra vad vi tycker och känner, att vi pratar mer känslor, då tror jag att det kan bli vi fram. Det tror jag verkligen. Jag tycker Daniela måste liksom vara ärlig med sina känslor liksom och öppna upp sig. Hon är ganska instängd med känslor. Öppna upp ditt hjärta, jag finns för dig. Håll i hatten, det är slut på rabatt. Oj. Så, vad gör vi? Nu kör vi. Vi startar om på nytt, grönt ljus. Det känns faktiskt jättebra. Skål. Lägg av. Det känns magiskt, gör det. Jag är taggad, faktiskt. Jag känner väl ändå att jag har saknat dig och jag känner väl att vi har jävligt kul tillsammans. Jag har ju saknat dig också jättemycket.